För första gången på Sverigemötet i sin nya roll, välkommen nya Moderaternas partisekreterare, Kent Persson. Om ett och ett halvt år är det val igen. Utgången, den är öppen. Det är upp till alla oss här inne om vi ska vinna igen och fortsätta göra Sverige bättre. Vi är ett parti som vill möjliggöra frihet för människor. Våra reformer har syftat till att ge människor möjligheter att bygga sina egna liv. Det här tror jag de allra flesta här inne känner igen sig. Det handlar om förskolläraren här i Karlstad som har fått mer pengar i plånboken tack vare jobbskatteavdraget. Och därför fått möjlighet att åka på den där semesterresan tillsammans med sina barn. Det handlar om det äldre paret i Linköping som fått möjlighet att bo tillsammans i sitt äldreboende på äldre dagar. Och få den vården som de själva önskar. Och det handlar om den stressade pappan i Umeå som nu kan köpa Alvedon till sin febriga dotter på ICA efter klockan 6. Det här har vi lyckats med och det har blivit bra för väldigt många. En tydlig arbetslinje är själva grunden för ett Sverige som håller ihop. Arbetslinjen ska omfatta alla. Vi har kommit en bra bit på vägen, men vi är ännu inte i mål. Jag är själv uppväxt i ett miljonprogramsområde i Vivalla utanför Örebro. Jag minns skolkamrater till mig som inte kände någon framtidstro. De inte trodde att de kunde bli något bättre än sina föräldrar. De kände att livet var hopplöst. De här ungdomarna ärvde sina föräldrars utanförskap. Och det här händer i Sverige fortfarande. Så här ser det ut på flera orter runt om i landet. Det kan vi inte och det får vi inte acceptera. De som inte har några pusselbitar alls att lägga, det är de jag oroar mig för. Jag oroar mig för barn vars föräldrar inte går upp på morgonen och som inte åker iväg till ett jobb. Nya Moderaternas uppdrag är att ge människor förutsättningar som gör att man kan nå sina livsdrömmar. Det handlar om att ha ett jobb. Jobben är och förblir den absolut viktigaste samhällsutmaningen för Sverige nu och under lång tid framöver. Lyckas kombinera tillväxt med ambitionen att jobben ska komma alla till del. En svår balansgång. Nya Moderaterna ska vara ett inkluderande parti. Ett parti för alla. Därför behövs alla jobb. Det finns inga fina jobb eller fula jobb. Alla jobb är lika betydelsefulla. Den viktigaste frågan i valrörelsen 2014 kommer att bli vilket politiskt alternativ som har den bästa politiken för hur jobben kan bli fler. Vårt budskap är som ni vet att Sverige behöver ett modernt arbetarparti. Ett parti som utgår från den arbetsmarknad som växer fram. Inte den som var. Ett parti som inser att konkurrenskraft är viktigt för jobben. Som begriper vikten av drivkrafter. Och som driver en tydlig arbetslinje som gör det mer lönsamt att arbeta. Som förstår att kraven ökar och att det är viktigt att förstärka människors praktiska erfarenhet. Ett parti som ger människor förutsättningar att skapa sina egna pusselbitar. En politik som lyckas med det här. Det är en politik som tar ansvar för sammanhållning och rättvisa.
Från oppositionspartierna är tonläget högt. Det enda vi vet säkert är att de är överens om att höja skatterna på jobb och företagande. Men de är osams om hur mycket de ska höja skatterna. Som ni vet trivs vi tillsammans med våra vänner i alliansen. Vi kommer gå till val tillsammans igen med ett gemensamt valmanifest. Nu är det dags att ta fram nya förslag för hur Sverige kan bli ännu bättre.